Nu försvann reklamen. Hej allihopa, välkomna. Ja, det är lite struligt med tekniken på alla möjliga håll. Ni har märkt att det är struligt med tekniken i eller, uppgift 1 också, eller hur? Det här med Jekyll har ju varit lite frågor i chatten där. Så jag tänkte att vi ska försöka reda ut det på handledningen här efter för er som har problem. Det verkar ju främst häröra för er som sitter på Windows. I alla fall i de flesta fall. Så vi får se, men vi tar det på handledningen efteråt. För idag tänkte inte jag prata så mycket om Jekyll. Vi kommer dock att komma in fortsatt på det här med Vagrant. För jag ska diskutera lite i slutet hur vi kommer att jobba på kommande uppgifter med det. Den här Jekyll-laborationen, den första Jekyll-uppgiften, den har vi ju inte... den här kursen har ju gått precis, avslutades när perioden var slut här. Men den första uppgiften läste inte de som läste den kursen. Men resten av kursen så att säga har vi clearat för hösten och de har testat allting så förhoppningsvis ska det fungera. Och om det inte släpps något paketuppdatering någonstans som förstör någonting, det är alltid det som... den risken finns alltid, men jag hoppas att vi slipper det. Okej! Vad ska vi titta på idag då? Jag tänkte att vi ska gå igenom de här delarna. Vi ska titta och börja titta på browsern, för det är ju fram till nu så har ju ni jobbat med JavaScript i Node egentligen och i terminalen kan man ju i princip säga, bara för att lära er språket. Idag ska vi börja ta steget över då till webbläsaren istället och exekvera våra JavaScript i webbläsaren och titta på vad det egentligen betyder, vad vi måste tänka på för att sitta i terminalen och skriva i Node, det är en ganska skyddad miljö när man programmerar. Det är inte så mycket yttre påverkan. Ni har märkt att det kan vara förvisso vara olika versioner av Node som man har installerat och kanske inte att man har fullt stöd för vissa saker i språket. Men det här blir lite mer komplicerat när vi nu går in i webbläsaren och tittar. Då har vi dels saker som språkstöd, vad stödjer olika webbläsare för delar i JavaScript som språk och sen har vi olika API-er som det heter, alltså sätt att arbeta mot webbläsaren, olika funktioner i webbläsaren som inte alla webbläsare stödjer och då måste vi också titta på dem. Så vi kommer ta steget nu, titta på JavaScript i webbläsaren. Vi ska titta på hur man laddar in sina skript, hur vi kör dem i webbläsaren. Och jag kommer i slutet prata om en modul som heter Browserify som vi kommer använda i den här kursen. Det finns andra liknande men jag ska berätta lite om den och varför vi behöver använda den för att kunna programmera på det sättet vi är vana vid sen grundkursen här tidigare. Men vi ska väl börja från början här. Nej, det ska vi inte alls. Vi ska gå. Jo, det ska vi visst. Så ska vi gå. Douglas Crockford har ni säkert stött på, för vi har ju länkat till honom i kursen tidigare där ni har fått titta på lite introduktionsfilmer om JavaScript som språk. Crockford är ju stor i JavaScript-communityt, han har bidragit med mycket där och han har skrivit mycket litteratur kring JavaScript, bland annat The Good Parts. Crockford säger så här, en av de här inspelningarna. The browser is a really hostile programming environment. Och det stämmer för att när vi tar steget ut i webbläsaren så är det inte så skyddat som jag sa tidigare. Utan i webbläsaren så har vi för det första väldigt många olika webbläsare att ta hänsyn till. Och framförallt när vi är i webbläsaren så är vi inte längre i vår skyddade miljö där vi sitter och utvecklar, utan webbläsaren är ute hos användaren, hos klienten. Och i och med att webbläsaren är hos användaren, klienten, så har också användaren kontroll över den kod ni skriver. Alltså, användaren kan gå in och modifiera koden som ni har skrivit så att koden exekveras på ett annat sätt än vad ni hade tänkt. Och det här gör ju att vi måste kanske tänka till lite. Det gör att vi får vissa säkerhetsrestriktioner i webbläsarna som gör att vissa saker inte kan inträffa. Och som utvecklare måste ni känna till. Ni behöver kanske inte kunna exakt alla begränsningar här och nu som finns i en webbläsare. Men det är viktigt att ni känner till att det finns begränsningar i webbläsaren. Och det är viktigt att ni känner till att koden nu flyttar vi koden från vår server eller från vår miljö till klienterna. Vi ska titta lite, tror jag,
Nu ska vi se här, vad gör vi? Nej. Där, just det. Det här är en bild som jag brukar alltid prata om. Den här är jätteviktig. Den är väldigt, väldigt enkel, vilket är skönt. Men den är väldigt, väldigt viktig samtidigt. Och det är det här med att nu är det dags att skilja på server och klient. Ni har inte behövt reflektera jättemycket över det tidigare. Till viss del har ni säkert reflekterat över det i Runes kurs, ni som läser den, Webteknik 1. Att okej, HTML-sidorna de körs i en webbläsare, men vi lägger dem på en server någonstans så att webbläsaren kan läsa in de här filerna. I den här kursen, den heter klientbaserad webbprogrammering. Det ger oss en liten hint om vad vi kommer att hålla till någonstans. Nästa kurs som följer på den här, som VP läser direkt, UDM läser nästa år, den heter serverbaserad webbprogrammering. Så i klientbaserad webbprogrammering, då kommer vi att befinna oss på den här sidan. Vi kommer att befinna oss i klienten, vi kommer att befinna oss i användarens webbläsare. I nästa kurs kommer vi att befinna oss på servern och skriva applikationer för servern. Till viss del är det lite lättare. För är vi på servern så har vi helt plötsligt full kontroll på hela vår miljö. Vi sätter upp miljön. Vi vet exakt vilka versioner av Node som vi har installerat, vad den stödjer och så vidare. Vi kan installera paket och så vidare. I klienten så är vi lite mer utlämnade till miljön runt omkring, vilket gör det lite knepigare. Å andra sidan, här har vi också möjlighet att skriva gränssnitt nu. Och det är kanske någonting som många av er har längtat lite efter. Att man har kodat och kodat och kodat. Men det roligaste som har kommit ut, det är liksom det här hjärtedam i liksom sista uppgiften i konsolen. Så att vi har liksom ingen naturligt gränssnitt. Vi har inte haft något gränssnitt för att ta emot data från användaren heller. Vi har bara fått liksom generera saker hela tiden. Vill vi ta in någon data så har vi fått skicka in det till våra funktioner. Nu kommer vi att börja titta på när vi är webbläsarna, att helt plötsligt så har vi en interaktivitet här i att vi kan ha knappar, vi kan ha länkar, vi kan dra saker med muspekaren, vi kan göra massa saker helt plötsligt och vi kan också presentera vår kod på ett roligare sätt med hjälp av grafiska element. De grafiska elementen i klienten hoppas jag ni har lite koll på, alltså hur man skapar bilder, hur man gör länkar, hur man ändrar färg på text och så vidare. Det är ju HTML och det är CSS. Och det har ni förhoppningsvis ganska bra koll på nu. Det förutsätter jag att ni har koll på, rättare sagt. För det kommer jag inte gå igenom i den här. Men vi kommer att titta på hur man med hjälp av JavaScript kan påverka det som ni kan sedan tidigare. Hur vi kan påverka HTML och hur vi kan påverka CSS. Det normala flödet i en vanlig webbapplikation, det känner ni kanske till. Klienten här gör ju någon form av anrop till servern. Det där anropet det sker ju när användaren skriver in www.lnu.se. Det görs lite namnuppslag och så här, men så småningom kommer det där resultera i en IP-adress som gör att det skickas en förfrågan från klienten till servern. Och förfrågan, det är request på engelska. Det är dagens viktiga ord nummer ett, request. Att klienten gör en request till servern, eller en förfrågan. Servern behandlar sedan den här förfrågan. Det kan ju vara så enkelt att man har frågat efter en HTML-fil. Då finns det troligtvis en HTML-fil, kanske på fil, borta på servern. Servern letar upp den där filen och skickar tillbaks den. Och när servern skickar tillbaks den här, då kallas det ett response. Så att request och response. Det där är egentligen inga konstigheter, men det är två extremt viktiga ord att känna till. För egentligen allting ni kommer att göra här framöver kommer att vara någon form av reaktion på en request eller reaktion på en response. Men det är klienten som initierar den här förfrågan. Det är det vi behöver tänka på just nu. Sen händer det en massa magiskt där borta på den gula servern. Det behöver vi inte tänka på nu heller. Vi kan ju utgå ifrån att det är lite kod som körs. Det tittar vi på i nästa kurs, men nu vill vi kika på klienten här och se vad vi kan göra när vi får svar. Jag skulle vilja veta, jag tar nästan bort den där igen, en liten handuppräckning här. Och det gäller helt enkelt vilken webbläsare ni främst använder, det är säkert många som använder flera, men tänk den ni använder dagligdags om ni bara ska surfa någonstans. Hand upp ni som använder Internet Explorer. Det är inget att skämmas för. Kom igen.
Nej, hand upp Firefox. Ja, några stycken. Hand upp för Opera. Hand upp för Safari. Mm. Och hand upp för Chrome. Det var nog majoriteten där. Har jag missat någon? Får ni ropa ut i så fall. Nu hann jag inte köra det här på distans, för det, just när vi har lite lagg så blir det lite svårt. Men... Edge glömde jag. Är det någon som kör Edge? Nej. Vi kan väl titta. Ni är väl relativt... inte riktigt representativa kanske för Sverige. Eftersom vi inte har någon som kör Internet Explorer. Nu är de här siffrorna ett par månader gamla. Bara så att ni vet om. Det händer ju en del, men inte jättemycket hela tiden på den här fronten. Chrome är ju idag den populära webbläsaren. Så var det ju inte för ett antal år sedan. Då var det ju Internet Explorer. Om vi går riktigt långt tillbaka så var det Internet Explorer och Netscape som fightades. Och Internet Explorer vann den där matchen. Firefox kom in i bilden, började vinna marknadsandelar. Och Google och via Chrome gav sig också in. Och nu har Chrome de senaste åren börjat dominera den här marknaden. Siffrorna inom parentes, vad tror ni det? Om vi tittar här så kan man se i Sverige så verkar det vara väldigt högt. Det var inte så många här som använde Safari, men inom parentes verkar det vara väldigt många. Vad kan det då vara? Mobila enheter. Mobila enheter, precis. Så att vi har ju idag två verkligheter att förhålla oss till. Och jag menar, när ni gör sajter eller applikationer idag så är det nog minst lika troligt att applikationen kommer användas på en mobilenhet som att den kommer användas på en desktopenhet. Så att det är därför jag vill visa båda siffrorna här. Men i Sverige har traditionellt sett Apple och iPhone varit starka. Även om Android dominerar worldwide så är dominansen för iPhone i Sverige ganska stor. Och det drar ju också upp det här då att Safari ligger så högt i Sverige om man jämför med hur det ser ut i världen som helhet. Internet Explorer är ju död. Vet ni säkert om. Död i det att det kommer inga nya Internet Explorer-versioner, utan Microsoft har ju helt och hållet gått över på Edge. Visst, de underhåller väl fortfarande Internet Explorer eftersom det är så stort inom företagssegmentet och många som har skrivit applikationer som kräver vissa versioner av Explorer. Men det är kanske inget sätt som Microsoft vill jobba vidare på, utan i och med att man presenterade Edge här för något år sedan eller två så har också Microsoft gett sig in i samma på något sätt standard som de andra webbläsarna. Problemet med Microsoft tidigare var att man hade lite svårt att... Dels har man alltid haft svårt att släppa gamla tekniker, för man vill ha en väldigt strikt bakåtkompatibilitet. Och man har tummat, i och med att man var så stora en gång i tiden, och det verkar vara lite ett standardproblem när företag blir lite för stora, så har man kanske valt att inte följa standarderna, utan tycka att nej, vi är så stora så att vi gör lite som vi vill. Vilket innebar att man implementerade mycket standarder på sätt som inte var rätt, helt enkelt. Man hittade på eget som förvisso var logiskt och bra, men ingen annan gjorde så, och då fick vi som utvecklare problem, för då var vi helt plötsligt tvungna att skriva två versioner av sajter och sådär. I och med Edge så följer man standarderna på ett mycket, mycket bra sätt. Man jobbar, Microsoft har länge varit aktiva i alla standardiseringsorgan och sådär. Så att de har ju liksom varit med i matchen länge. Men med Explorer har man haft lite problem historiskt sett. Så idag, de här webbläsarna, om vi tittar Chrome, Firefox, Safari, Opera och Edge, så är det ju webbläsare som i mångt och mycket uppfyller standarder på ett bra sätt och gör att vi kan jobba på ett modernt sätt mot de här webbläsarna. Även senare delarna av Internet Explorer, senaste versionerna, är det ofta helt okej. Problemet, om jag ska identifiera en webbläsare här som man är lite orolig för idag, eller jag är i alla fall, så är det nog Safari. Och jag vet inte om det hänger ihop med det här att när man börjar bli lite för stora så börjar man göra saker på sitt eget sätt. Apple har ju i sig alltid gjort saker på sitt eget sätt, men jag tycker att i många fall så är det Safari. Ni kommer att märka det när ni vill testa nya tekniker. Så kommer ni titta liksom hur är browser supporten för den här tekniken. Och kommer ni se att i Chrome och i Firefox och ofta Edge så är det helt okej. Det här fungerar. Men så i Safari visade det sig att nej, det har inte implementerats. Eller det är under utredning eller så här. Så det går lite långsammare tyvärr på Safari-sidan idag. Vilket är synd.
För som sagt, ni kan inte i Sverige idag utveckla applikationer och ignorera Safari. Det funkar liksom inte. Då stänger ni ute alldeles för många av era användare. Jag vill bara ge en bild över hur det ser ut. Det här är en sanning. Det här är ju egentligen en marknads... Webbläsaren som sådan är mer en marknadsföringspaketering av flera andra produkter idag. Som konsumenterna kan prata, som man som konsument kan prata om och säga att jag kör Chrome till exempel. Men för er som utvecklare blir det faktiskt också intressant att bryta upp det här. Vad består Chrome av? Jaha, det består av flera olika delar. De här delarna, vad är det? Och då visar det sig att det är flera webbläsare här som kanske delar vissa delar i webbläsaren också. Och det kan vara intressant som utvecklare att veta att aha, det här fungerar i den här webbläsaren. Troligtvis kommer det också att vara samma funktionalitet i en annan webbläsare. Så det kommer vi kika lite på idag. Vad vi har för terminologi kring det. Så, då tänker ni, oh shit, nu ska vi skriva webbapplikationer. Då gäller det ju, jag vet inte vad Rune hade för filosofi kring det här i webbteknik 1. Om ni hade restriktioner för olika webbläsare, att ni ska stödja vissa. Lite så. I vissa fall, eller? Ja. Han testade mot bara Firefox. Nej, okej, så han testade mot en läsare. Ja. För vad det gäller kompatibilitet i den här kursen, så tidigare har jag försökt att liksom, ja, men ha något sånt här mål. Det ska funka i de här versionerna och ditt och detta. Jag har bara gett upp det där nu. Nu säger vi så här att ni får använda tekniker i den här kursen. Bara ni får det att funka i någon av de liksom stora webbläsarna. Helst inte Edge eftersom jag kör på Mac, så är det så jobbigt när jag ska testa. Men gärna i Firefox eller Chrome eller något sånt där. Och helst inte i Nightly Builds. De här som liksom man måste installera speciella versioner för att få igång. Men liksom ni får jättegärna testa gränserna lite och testa de nya API:erna som finns och så i den här kursen. Men jag vill bara göra uppmärksamma på att om ni kommer ut och jobba sen direkt efter den här kursen eller något år eller två, så är det inte så att ni bara kan sitta och bara, ja, men jag tar in alla de häftiga teknikerna och så släpper den här appen och så hoppas jag på det bästa. Utan då måste man också kanske jobba lite mer strukturerat mot vilka målgrupper man har och titta liksom verkligen, vad är det som funkar och vad funkar inte och var kan jag lägga nivån på de funktioner jag använder. Men för kursens del är ni fria att experimentera. Vi har inga krav så att det måste funka i Internet Explorer 7 eller något sånt där. Då hade vi haft en ganska tråkig kurs framför oss. Men nu ska vi ha en kul kurs och då säger vi så här istället. Det kan ju vara bra att känna till lite sajter bara för att kolla kompatibilitet. Caniuse.com, har ni använt den? Den är jättebra. Ser ut så här. Och sen så vill vi kanske använda någonting. Ni har säkert sysslat med Border Radius, va? Border Radius. Nej. Och vad har jag för tangentbord? Härligt engelskt. Var sitter den då? Vi hoppar över den och så skriver vi så istället. CSS3 Border Radius, alltså rundade hörn i CSS. Finns det stöd för det i webbläsarna idag? Ja, men titta. Det var ju jättebra. Opera Mini här kan vi bortse lite från. Den är ju en webbläsare som främst kanske används på de så kallade feature phones. Alltså det här steget mellan gammal klassisk telefon och en smartphone. Och som används där Opera egentligen har servrar som komprimerar sidorna och bygger om dem för att spara bandbredd och sådär. Det är en väldigt ändå nischad produkt. Även om den är stor i vissa delar av världen så kanske vi inte behöver fokusera jättemycket på den här. Men vi ser att det är grönt överlag i övrigt. Vi kommer att titta på något som heter Service Workers. Då ser vi hur det ser ut, va? Internet Explorer, nej. Här finns det ingen support heller i Edge faktiskt. Firefox och Chrome och Opera har det helt okej. Och det här blir liksom viktigt för er att titta på om ni släpper produkter mot kund. Och ha lite koll på det här. Den här sajten är jättebra. Nu funkar inte mina snabbtangenter heller. Sen har vi Mozilla Developer Network. Det här är ju egentligen en resurs som vi rekommenderar och har rekommenderat även i föregående kurs då, där det finns bra dokumentation kring de API vi kommer att jobba med, skrivna på ett bra sätt med exempel och sådär. Uh,
om vi tar service workers och tittar till exempel, så står det står att det här är en experimentell teknologi än så länge, den är inte helt färdig. Det finns exempel, och längst ner så kan vi titta browserkompatibilitet här också, och då ser vi att okej, Chrome 40, Firefox 44, Opera 24, men ingen support i Safari. Så att det går att nyttja båda de här om ni skulle vilja. Sen finns det massvis med andra sajter också såklart som man kan nyttja för det här. Då ska vi börja titta lite på browserkomponenterna, eller vad vi har i webbläsaren. Vad består webbläsaren av nu då? Och det här är taget från ett conference paper. Jag kommer att visa en schematisk bild över det här strax också. Där man har delat upp det här i nu ska jag försöka realtidsöversätta här. Användarinterface eller användargränssnitt. Vi har det som man brukar kalla för webbläsarmotorn eller browser engine eller rendering engine. Vi kommer att dela upp de här två begreppen. De brukar buntas ihop i ett. Men det rör hur som helst hanteringen av HTML och CSS, alltså det ni har jobbat med i förra kursen. Vi har en JavaScript-motor som tar hand om exekveringen av JavaScripten. Vi har ett nätverkslager som tar hand om kommunikationen mot internet. Vi har datalagring, data persistence, alltså hur kan vi lagra data i användarens webbläsare. Cookies är ju den liksom kanske mest klassiska modellen vi har där. Men det finns ju andra också som vi kommer att titta på. Web storage till exempel. Eller att nyttja cachen som finns också. Så det är de här bitarna vi ska titta på. Vi ska titta på en bild över hur det där kan se ut. Som sagt, ni har referenserna. Det här är ett ganska gammalt paper. Det är från 2005. Det är ganska svårt att hitta bra bilder kring hur de olika webbläsarna är uppbyggda rent schematiskt. Men den här bilden, den håller ganska bra även nu, och jag tycker ändå det är en vettig bild att ha med sig när det kommer till att diskutera de här sakerna så småningom. Då kan vi se lite hur det ser ut. User interface här uppe. Det är egentligen allting som sköter det som användaren ser vad det gäller så här URL-fält, bakåtknappar, framåtknappar, liksom hela den här biten i webbläsaren. Det kanske vi inte kommer att fokusera så mycket på, för där har vi som utvecklare inte så mycket att säga till om, utan det är upp till webbläsaren egentligen hur den väljer att presentera det där. Men det som är intressant är den här, vad är den, bruna rutan, och det är den ni har jobbat med i Runes kurs. Det är det man brukar kalla för browser engine eller rendering engine. Alltså den tar hand om, den får in HTML-dokumentet, parsar det här, går igenom och kontrollerar det, bygger upp en DOM-struktur som sedan renderas för användaren, och tillsammans med CSS så slås det här ihop och ger en bild till användaren av hur sidan ska se ut. I den här artikeln väljer man att dela upp det i Browser Engine och Rendering Engine. Där då Browser Engine, den översta här, den är ansvarig för att ta emot och parsa den här HTML-datan. Det kan också vara som så att ni vet ju med HTML, ni kan skriva lite fel. Det gör inte så mycket. Ni kan glömma någon sluttagg och sådär. Webbläsaren fixar ju det. Det är den här browser-enginen som liksom ser till att fixa till er kod så att den blir bra. Sen så skickar den här till rendering engine som renderar upp sidan. Tar in CSS:en, slår ihop det här och liksom ger ett flow över sidan och sen visar upp det för användaren. Genom att den använder det som kallas för UI backend här nere. UI backend är det som sköter själva utritningen på skärmen. Så rendering engine förbereder det här och skickar till den här UI backenden som ritar ut det här. Så den här komponenten som man brukar som sagt slå ihop, den är ganska viktig, speciellt när man håller på mot HTML och CSS. För vår del blir den här JavaScript-motorn här nere också viktig, va? För att det är den som bestämmer hur vår liksom renderar vårt JavaScript, som exekverar vårt JavaScript ska jag säga. Tolka JavaScriptet och exekvera det. Men den kommer jag återkomma till. Sen har vi networking-delen här också. Och det är ju den bit som pratar ut mot webbläsarna. Eller mot internet ska jag säga. Och sköter nätverkstrafik och sådär. Vi kommer att se sen att vi kommer att kunna gå in här mellan
den här den här pilen är mellan browser engine och network layer, så kan vi faktiskt med JavaScript gå in och lägga och så lyssna. Och det är det som kallas service workers, som då kan påverka trafiken till och från webbläsaren, så att vi kan arbeta med ganska avancerad caching och sådär. Men det kommer i slutet av kursen, för det är lite överkurs. Vi kommer fokusera och vara i den här gula boxen. Sen har vi data persistence här också. Det ligger lite på sidan, alltså sätt att lagra datan då. Då ska vi se den där. Jag ska bara säga, ni kan titta. Douglas Crawford har en ganska intressant föreläsning som funkar än idag, som heter An Inconvenient API, The Theory of the Dumb. Domen har varit med sedan länge, och jag kommer till vad domen är också, men det handlar ju om det här med hur HTML renderas upp och hur vi jobbar mot det. Den har funnits med ganska länge, domen i webbläsaren, och den här är ganska intressant att titta på, den här, bara för att få en bild över varför den kanske inte alltid är så bra att jobba mot och vilka problem som finns med den. Så titta gärna på den föreläsningen. Jag ska inte gå in mer på den här loopen som ligger här. Vi kommer att prata mer om andra loopar så småningom. Men då går vi över igen och tittar på den här bilden, och istället för att titta då på, kanske se vad heter webbläsarna. För det är ju intressant mer ut ett marknadsperspektiv. Det som är intressant för oss som utvecklare, det är ju faktiskt vilken browser engine har webbläsaren och vilken JavaScript engine har webbläsaren. För det är de vi kodar mot direkt. Och då ser vi något intressant här. För ett par år sedan, om vi backar 3 år i tiden, så hade Chrome och Safari, alltså Google och Apple, samarbetade kring browser engine, eller sin browser slash rendering engine. Och den hette WebKit, som båda körde. Så både Chrome och Apple via Safari körde samma rendering engine i WebKit. Google var det väl främst som tröttnade på Apple, om jag har förstått det hela rätt. Apple, likt Microsoft, ville jobba väldigt mycket med bakåtkompatibilitet. Att aldrig liksom riskera att ta bort någonting som kan förstöra för användare med äldre versioner och sådär. Medan kanske Google, som jag har förstått det, var lite mer progressiva i det här och ville liksom skriva om kodbasen för att få snabba upp saker och ting. Och det gjorde att man i praktiken forkade WebKit, alltså gjorde en gren av WebKit och bröt sig ur. För WebKit är ett open source-projekt. Och då skapar man ett nytt projekt som heter Blink, som också är ett open source-projekt. Där man, jag tror att det är någonstans, alltså man kapade bort tusentals filer i det här projektet och miljontals rader kod för att slimma ner och bli av med gammalt bös som låg i den här kodbasen, och man fick också upp hastigheten en del då, i och med att man gjorde det här. Sen har säkert Apple på sin sida jobbat vidare med WebKit och också gjort sina förbättringar, så att inte säga att WebKit är en stor slödrake idag, det är det säkert inte, utan de har säkert jobbat på ett bra sätt där också. Men idag är det nämligen då som så att WebKit och Safari och Chrome har gått skilda vägar. Men då har Oprah i samband med det här, som tidigare körde en egen rendering engine, hoppat på tåget tillsammans med Google. Så idag så kör Oprah och Google, eller Chrome, samma rendering engine. Och det betyder i praktiken att, jag menar, renderar ni HTML och CSS och det ser bra ut i Chrome, då bör det också se bra ut i Oprah, eftersom de använder samma renderingsmotor. I sann Apple-anda så är inte WebKit open source längre, får jag här. Nej, det är så alltså. Nej, jag frågade. Jaha, nej, det var en fråga. Nej, jag tror att det är open source. Själva WebKit. Safari är ju inte open source. Men jag är ganska säker på att WebKit är det. Men ni får gärna kontrollera mig på det och säga till om jag har fel. Och när Oprah gick in i Chrome så såg man också till att köra samma nätverkslager som vi såg på förra bilden då, så att nätverkslagret i Opera Chrome är också samma. Däremot så har man en egen, man gick över och körde också Googles JavaScript-motor. Så att vi har alltså JavaScript-motorn, renderingsmotorn och nätverkslagret. Om vi tittar i den här då, så är alltså hela den här bruna boxen, den gråa boxen och den gula boxen är samma.
Jag skulle inte vara förvånad om stora delar av UI-backenden också är detsamma och delar av data persistence-laget också. Vilket gör att de i praktiken under den här user interface-ytan är mer eller mindre snarlika idag. V8 har ni jobbat ganska mycket med. Känner ni igen det? Alla var nej. Det är den JavaScript-motor som ligger till grund för Node. Så att när ni har skrivit er JavaScript-kod så är det V8 är den renderingsmotor i bakgrunden som har tolkat den JavaScript som ni har kört. Så att det är ett Google-projekt från början. Men det är också ett open source-projekt. Så att jag tror det var så att när Google släppte det här som open source, det var då man skapade Node från ett annat läge, för man såg möjligheterna här att köra JavaScript på andra ställen i webbläsaren. Google har sin V8. Internet Explorer har sin Chakra. Och i Edge så har man Chakra, eller en fork av Chakra som man har jobbat vidare på då. Apple kör Nitro, den är nästan 100 på att den inte är open source. Får svara din fråga. Och medan Firefox kör idag någonting som heter SpiderMonkey. Det här Gecko är en ganska klassisk renderingsmotor. Har man varit med ett tag så har man säkert sett den där liksom lite överallt. Och till och med är det som så att om man får besök av en Internet Explorer på sin sajt så kommer det att stå någon rad om att jag är visst en Gecko. Har ni pratat om Browser Wars någonting? Jag ska inte dra hela den historien för då blir vi stående här hela eftermiddagen. Men kort kan man säga att på 90-talet så hade vi ett liksom Browser Wars 1 kallar man det. När Netscape och Internet Explorer fightades om att få användarna. Och man fightades om att få användarna genom att komma på de coolaste funktionerna. Så när, om det nu var Netscape, kom på att man kunde ha blinkande text så blev alla Microsoft-användare jätteavundsjuka för de kunde inte titta på webbsidor med blinkande text. Och då gällde det liksom att pö om pö installera de här häftiga funktionerna. Det var det som drev mycket på 90-talet och det var därför sidorna på 90-talet hade de här liksom animerade giffarna. Ja, de är ju tillbaka i sig, men med häftiga bakgrundsbilder och sådär. Det var för att vinna. Vann man över utvecklarna som ville bygga häftiga grejer så följde liksom användarna med. Det där var ju en utveckling som webbens grundare Tim Berners-Lee, han gillade inte den alls. Det gick totalt tvärt emot vad som var tanken från med webben. Nu har vi gått tillbaka. Det där har vi inte kvar idag egentligen, utan idag har vi liksom andra sätt att jobba på. Men man kan se spår av det här, och ett spår är att i och med att WebKit implementerade massa häftiga grejer, då skrev också utvecklarna kod. Man ville ju inte riskera att en Internet Explorer-användare råkar trilla in på vår sida när vi hade använt alla de här häftiga eldarna och grejerna som flög runt på vår sida. För då ville vi att det skulle fungera. Liksom. Så då skrev man typ if Internet Explorer return upgrade your browser to Netscape. Typ. Alltså, man bara skrev ett meddelande till användaren. Nej, men du måste ha Netscape för att kunna titta på min sida. Det var liksom så det funkade. Men det tråkiga för Microsoft då var att ja, men då la man till en massa funktionalitet, så att om man bara hade blivit insläppt på den här sidan så hade den presenterats med all den här elden och allt det häftiga. Liksom. Och då tänkte man till lite, så sa man, aha, det här if, där står det oftast if Gecko, släpp in, else fixa en bättre webbläsare. Ja, då la man till på Microsoft, så la man till Gecko i den här strängen som identifierar vem man är. Så tittar man i strängen för Internet Explorer så står det liksom alla möjliga saker, och så står det typ Gecko och lite annat också. Bara för att man ska bli insläppt på alla de här gamla sidorna. Och det gjorde ju samtidigt att hela den här modellen att programmera på det sättet, det funkade liksom inte längre och den används inte idag. Men det var vanligt för, och det är därför man kan se sådana här spår av att liksom det här första browserkriget. Det andra browserkriget vet jag inte om man kallar. Det är väl. Nu blir jag osäker. Är det Android mot Safari? Ja, det återstår att se. Jag har faktiskt glömt bort det. Vilket man brukar definiera som det. Okej. Jag vill bara att ni ska veta att det finns olika
motorer. Och att det är någonting man kanske behöver förhålla sig till viss del till. Då ska vi gå in och titta lite på innan rasten här. Ska vi titta på varför vi ska köra JavaScript. Eller var kommer JavaScript i browsern ifrån egentligen? Jag har skrivit här, varför har vi JavaScript i browsern? Ja, because of reason. Och det är lite, alltså, det kunde lika gärna ha blivit andra språk som vi hade skrivit i webbläsaren. Nu råkade det bli JavaScript och det är många tillfälligheter såklart. När webben skapades i början på 90-talet och Tim Berners-Lee skapade det här, så var det en väldigt statisk webb. Alltså det var egentligen länkar till resurser som man klickade runt för att få information. Men ganska snart så upptäckte man att det vore så häftigt om vi kan programmera på riktigt också på webben. Att vi kan göra funktionalitet, att vi kan göra val, de här grejerna som ni känner till, loopar och grejer. Och det som var stort på 90-talet var Java. Java var enormt. Java ska finnas överallt, var liksom tankarna. Man ska ha Java i bilen, man ska ha Java i kaffeapparaterna, man ska ha Java på webben och man ska ha Java precis överallt. Om man skapade något som heter Java Applets, som var ett försök att försöka köra Applet i webbläsaren, köra kod i webbläsaren. Det där föll inte så bra ut. Det användes, men, och det kanske går att få det att fungera även idag, men det har totalt i princip dött. Det blev, ska man likna det med en modernare teknik, så är det väl Flash, även om Flash hade kanske en bättre integration med webben just. Men Java, Applets blev bara i princip något sätt att få desktop-grejer att köra i webbläsaren. Och det kunde liksom inte agera på ett bra sätt och ett naturligt sätt med HTML och CSS, vilket gjorde att det funkade inte. Och Netscape var det väl på den tiden, försökte då fundera ut ett annat liksom alternativ till det här och gav Brandon Eich, som är den som skapade JavaScript, i uppdrag helt enkelt att ta fram någonting som skulle kunna fungera för webben. Och det var då han skapade LiveScript, som det hette på den tiden. Problemet var ju att Brandon Eich, han var ju väldigt inne på funktionell programmering, Scheme och de här liksom språken som är väldigt skilda från Java, som ni har tittat, skilda från Java, C-sharp och den här språkfamiljen. Men han fick liksom lite order om att Java är så hett, allt ska vara Java, så att försök liksom att få det att se ut som Java, så kommer allt att bli bättre. Så därför tog han liksom tankarna från funktionella språk och sen så paketerade han dem i en förpackning som ser ut som Java. Och det är därför syntaxen som ni har tittat på nu, ni som har börjat läsa ut, är det någon som läser UDM här inne? Ja, då har ni börjat titta på Java alltså Java som språk och programmera Java, och då ser man att det är väldigt likt. Det är väldigt mycket som är exakt likadant, och det är för att Brandon Eich tog helt enkelt det här från Java och inspirerades därifrån för att få det att bli populärt. Samtidigt upptäckte man att språket LiveScript, det var inte heller så hett, så att då tänkte man, vad tusan, vi döper om det här till JavaScript, eftersom lättare att sälja in det nu när Java är så hett, så kan vi sälja in det. Men Java och JavaScript har ju egentligen ingenting med varandra att göra, mer än att det finns vissa likheter i hur det ser ut då. Men då fick vi in JavaScript i webbläsaren. Det var ju flera som ville haka på det tåget såklart. Microsoft, det här var ju Netscape som tog in det här. Och faktiskt Netscape som lyckades få rättigheten att använda Java i namnet då. För det var en rättighetsproblematik där med. Microsoft byggde sitt eget, eller hade sitt språk, Visual Basic. Och Visual Basic försökte man då få in i webbläsaren, så att det fanns något som heter VB-skript i webbläsarna också på 90-talet. Det där har försvunnit idag, det är ingen som använder det längre, utan idag är det uteslutande JavaScript som gäller när vi är i webbläsaren. Nu finns det nya alternativ med Google Dart och så vidare, där man försöker kanske hitta ett nyare språk och ännu liksom bättre anpassat språk för webben. Men det där kommer nog ta tid innan det kommer någonting nytt. Utan JavaScript kommer nog dominera ganska många år framöver, som det ser ut nu i alla fall. Ja, Microsoft, de ville ju inte bara stå på VB-skriptbenet, utan ville ju också kika in och kunna börja stödja JavaScript. Precis av den anledningen jag sa tidigare. Man ville liksom inte bli utestängd från sajter där det fanns JavaScript. Men man kunde inte använda JavaScript som namn, så då tog man det här JScript istället och döpte sin teknik till JScript, eftersom man inte fick använda Java.
Men man kopierade ju spåren, gjorde ett jättebra jobb på att kopiera språket. Man kopierade ju allt, alla brister, rubbet, varenda bugg kopierade man. Så att, det var ett bra ingenjörsarbete på det sättet. Men nu är vi här idag, vi har JavaScript i webbläsaren och de senaste skulle jag säga, senaste 10 åren ungefär så har JavaScript bara liksom gått som ett plan rakt upp. Och från att ha varit, när jag började undervisa JavaScript, då vet jag att det var andra lärare, inte här, andra lärare på en annan ort som sa till mig att det där med JavaScript ska man väl inte hålla på med, det är väl på utdöende, det är väl Flash som gäller, det är väl det som är det häftiga nya. Men vi höll oss kvar, vi har undervisat i Flash också, men vi höll oss kvar vid JavaScript och nu är ju JavaScript ett helt naturligt språk. Det är liksom ett språk för nybörjare, det är ett språk för avancerad programmering, det är ett språk för alla. Liksom. Och anledningen är ju att det är det som fungerar i webbläsaren. Flash, som ni vet, har ju börjat liksom försvinna sakta men säkert i webbläsaren och kvar har vi JavaScript. Så ska man göra någonting för webben så är det JavaScript som gäller. Men som vi börjar visa på nu, det är ju inte bara för webben som JavaScript är hett, utan det finns tekniker som Electron till exempel som gör att ni kan skriva JavaScript-applikationer med webbgränssnitt och allting. Sen kan ni förpacka dem till exempel för en desktop-maskin så att det blir en desktop-applikation av det hela. Slack är ett sådant exempel. De nyare versionerna av Slack använder Electron, så det är bara en webbapplikation ni kör i desktopen om man installerar det. Visual Studio, nya Visual Studio är också ett exempel på en sådan applikation. Och JavaScript letar sig också in i mobiltelefonen. Om ni skulle analysera de appar ni har installerade i era smartphones så kommer ni säkert upptäcka att många av dem är egentligen skrivna med webbtekniker i botten. Och sen så har man bara paketerat dem så att de körs i en applikation i telefonen. Så att JavaScript kan ni idag använda på väldigt många olika sätt. Vad kommer vi att använda JavaScript till eller vad kommer vi titta på? Ja, applikationer och spel till exempel är ju en sån här sak som börjar letas in i webbläsarna nu. Att man kan köra spel i webbläsarna. Rena applikationer, jag skulle väl kalla Google Docs för en applikation till exempel som körs i webbläsaren. Det är inte självklart längre att man måste ha installerade program för allting. Vissa saker måste man än idag ha installerade program för att man inte har hårdvarustöd eller vad det kan tänkas vara i webbläsaren. Men det går jättefort i webbläsarna idag och det kommer till nya stöd hela tiden. Det som är på gång nu till exempel är att webbläsaren kan koppla upp sig mot blåtandsenheter direkt utan att behöva gå via underliggande operativsystem. Vilket gör att har man sin telefon och webbläsaren uppe så kan man parkoppla med en glödlampa som är i rummet eller något sånt här direkt utan att behöva blanda in underliggande system. Vi kan börja göra avancerad rendering, alltså 3D-grafik, nyttja grafikkort och så vidare för att köra avancerad grafik som tidigare var liksom dedikerat till applikationer eller spel installerade på datorn. En jätteviktig komponent vi fick, och det var egentligen det som gjorde att JavaScript tog fart skulle jag vilja påstå, det var Ajax. Tekniken att i bakgrunden kunna skifta data mellan server och klient. Jag visade ju den här server-klient-bilden tidigare. Och den modellen bygger väldigt mycket på att klienten skickar en förfrågan till servern och servern svarar. Sen skickar klienten en ny förfrågan och laddar om sin sida och så laddar man om sidan och laddar om sidan. Det är troligtvis så när jag jobbat i Webteknik 1 för att det är liksom det är den klassiska modellen som webben fungerar på. Men nu kommer vi att se att med tekniker som Ajax så kan vi i bakgrunden ladda data utan att behöva ladda om sidan. Facebook är ju ett typexempel på det. Det är inte som så att ni sitter och laddar om sidan hela tiden för att få nya poster utan de dyker upp allt eftersom de kommer in liksom. Google Docs är också ett typexempel. Ni kan sitta och redigera dokument samtidigt. Då måste du skicka data i bakgrunden hela tiden som synkroniserar det här. Och allt det här börjar leda fram till att webben inte bara längre är något som man använder för att surfa in till ett företag. Utan att webben faktiskt börjar bli en plattform. På samma sätt som kanske Windows har varit dominerande på 90-talet och stora delar av 2000-talet. Så kanske man kommer att börja prata mer och mer om webben som en hel plattform där vi kan ha spel, där vi kan titta på filmer, där är vi väl redan idag i princip. Och så vidare och så vidare. Och att vi som utvecklar, vi skriver till den här plattformen, sen kan de här applikationerna köras i princip vad som helst. Och det där är en tanke som tilltalar mig lite, för det är rätt så skönt att veta att, jag tycker det är ganska skönt att veta att jag inte är fastlåst i en specifik
tillverkares hårdvara till exempel eller något sånt här, utan applikationer jag skriver, de kan köras precis överallt. Vi har ju jättemycket intressant för er som kanske följer så här Bitcoin och tappar jag namnet på det överliggande teknologin, men Ethereum till exempel är ju ett initiativ som bygger på Bitcoin-teknik, det heter inte Bitcoin, jag tappar namnet, skitsaksamma, men bygger på liksom en tanke om distribuerade datornätverk där istället för att driftsätta en applikation på en server så driftsätter man den helt och hållet i nätverket. Så att den här applikationen i driftsätter, den finns ingenstans och överallt i princip. Vilket gör att det är helt omöjligt för regeringar till exempel att stoppa den typen av applikationer, för de driftsätts så globalt så att det går inte att stoppa applikationen utan att stänga ner hela internet. Det finns väl vissa politiker som tror att man kan göra det, men det får vi se hur det går i natt istället. Det är en jätteintressant liksom filosofi. Man börjar prata om en världsdator, att internet i sig blir liksom den här världsdatorn där vi kan skriva JavaScript-applikationer, publicera dem på den här. Och det, jag menar, det är en sak att leva i Sverige, i det samhälle vi lever i så är vi ganska fria att göra vad vi vill, men det kanske man inte är i alla länder. Och att då kunna ha möjligheten att distribuera sina applikationer i en sån här typ av dator som inte har några gränser är ju väldigt, väldigt intressant. Men, så det händer jättemycket här, och tanken med den här kursen är att ni ska få alla verktyg för att kunna vara med i den framtiden. Det är egentligen dit vi vill. Vi vill att ni ska lära er koda på ett sådant sätt att när nya tekniker släpps här så ska ni liksom bara kunna titta på dem och säga okej, jag förstår liksom hur jag ska använda det här. Det är inte så att vi kan lära er varenda API som finns i webbläsaren, för det skulle ta alldeles för lång tid, men vi ska försöka lära er de grundläggande koncepten för att kunna jobba med alla de här spännande API-erna som är på gång. Så det är målet med kursen. Blockchain, tack för det. Det var blockchain jag pratade om. Där Bitcoin är en valuta som använder blockchain som på något sätt teknik för det. Och Ethereum är det jag pratar om då för den här globala datorn. Om ni vill googla det, för det står inte på någon slide. Okej. Vi tar 10 minuters rast och efter rasten ska vi börja titta på lite. Det blir lite mer konkret och lite mer kodande efter rasten. Vi ska börja titta lite mer specifikt på kod nu då. Ni har programmerat HTML, eller programmerat ska jag inte säga. Ni har kodat HTML och CSS. Det är nog mer den korrekta termen. Det är ju inget programmeringsspråk, det är därför jag säger så. Och jag hoppas då att ni har fått lite itutat i er att ni ska skilja HTML och CSS åt. Att ni inte ska baka ihop allting i HTML-filerna. Stämmer det? Bra. Varför gör man det? Enkla att underhålla. Det finns också tekniska aspekter av det här när det kommer till cachning till exempel. Att en webbläsare kan cacha CSS-filerna till exempel. Så att när man klickar på länken till nästa sida behöver inte webbläsaren läsa in CSS-filerna igen. Utan de finns redan där. Och då får man snabbare responstider och så här. Underhållet är absolut en jätteviktig del för att... Och även samarbetet kring sajten. Nu har ni suttit själva och arbetat. Men om ni sitter flera i ett team och vi tar worst case scenario. Hela er applikation är en stor fil, HTML-fil. Jämför om ni tittar JavaScripten att ni har allting i app.js. Och så ska ni samarbeta här. Nu kommer alla att vara inne och ändra i app.js samtidigt. Och ni kommer få massa merge-konflikter. Ni kommer behöva resolva de här konflikterna hela tiden. Om man istället delar upp det här jättemycket i många små filer så kan... Den som ansvarar för kortleken i till exempel sitta och jobba med kortleken samtidigt som någon annan sitter och jobbar med spellogiken och så vidare. Och någon sitter och skriver testerna utan att man får en massa konflikter. Så det finns många aspekter av varför det är viktigt att dela upp sina delar. Och det här är någonting man kallar för separation of concerns. Och nu lägger vi på ytterligare en del i det här. Vi har vår struktur, vi har vår presentation och vi får också in JavaScript som styr uppförandet. Kanske dålig översättning, men på något sätt beteendet på våra sidor.
Ni har kunnat presentera saker med en struktur i HTML och en vy eller presentation i CSS. Men nu ska vi också få ett beteende, alltså det ska börja hända saker. Och det är det vi löser med JavaScript. I många fall så finns det ju någon sorts liksom... Man kan ofta till exempel göra samma sak i JavaScript som ni gör i CSS. Till exempel om man ska animera någonting som ska visas och så ska det försvinna efter 3 sekunder till exempel. Kan man göra med CSS om man vill. Men det går också att göra i JavaScript. Och här får man ju börja fundera lite då. Jaha, har det här någonting med beteendet på sidan att göra? Eller är det snarare bara en visuell effekt? Är det bara en visuell effekt så skulle jag ju försöka placera den i CSS och låta den sköta det. Så att jag kan koncentrera mig i JavaScriptet mer på funktionaliteten. Sådana val kan man ju stå inför såklart. Men vad ni inte ska göra i den här kursen, det är att bara trycka ihop allting i en och samma HTML-fil och så är vi nöjda. Utan vi ska fortfarande jobba strukturerat och uppdelat. HTML för sig, CSS för sig, JavaScript för sig. Det finns många olika poänger med det, men när vi kommer så småningom att titta på byggsteg, att vi vill bygga vår applikation, så kan det vara som så att CSS-filerna vill vi komprimera på ett speciellt sätt. JavaScript-filerna vill vi göra någonting annat med, och då är det jättesmidigt att ha det här uppdelat. Det här är inte som så att det här är den absolut optimala vägen att gå i alla fall. Det finns många fall där det kanske är vettigt att göra tvärtom. Jag vet inte om det är någon som följer MPJ på YouTube. Han har ju en kanal på engelska, en svensk Spotify-utvecklare som sitter och berättar om konstruktioner i JavaScript och så vidare. Jag tror vi har refererat honom i vissa fall i förra kursen. Pratar han bland annat om separation of concern, och hans syn på det är väl att sortera upp det i HTML, CSS och JavaScript så här är som att sortera Lego i färg. Alltså det är ett sätt att sortera det givetvis, men det behöver inte vara det mest praktiska sättet alla gånger. För ibland är det kanske bättre att man sorterar Legot efter funktion så att man har alla hjul på ett ställe och alla liksom fönster i en ask och så vidare. Snarare än att man försöker bara sortera på färg. Så det finns i vissa ramverk och så vidare så uppmuntras man till och med att blanda de här. Men för att överhuvudtaget komma dit så tror jag det är viktigt att man har gått igenom det här steget först. För att liksom dela upp allting och lära sig ett strukturerat arbetssätt. Sen när vi börjar titta på vissa ramverk så kan det vara som så att i ramverket så finns det en fördel att börja mixa upp de här till viss del. Då. Men vi lämnar det där här än så länge. Vi kommer jobba väldigt, väldigt uppdelat på det här sättet. Vi kommer att prata lite säkerhet i den här kursen och vi börjar redan nu och fundera lite på det här med webbläsaren och vad man kan göra i webbläsaren och vad man inte kan göra i webbläsaren. För som sagt, vi är i en fientlig miljö på användarens dator. Skulle våra JavaScript få göra vad som helst så skulle ni nog vara rätt mörkrädda när ni satt och surfade på webben. Alltså tänk er själva, ni går in på en webbsida och sen helt plötsligt så bara efter 5 minuter uppsätter ni att den här kameralampan lyser. Så bara, jaha, oj, den här sidan drog igång en webbkamera och sände till någon liksom, helt utan att ni visste om det. Eller helt plötsligt så bara är micken på när ni går in på en webbsida och så lyssnas ni av och sådär. Det skulle ju vara väldigt, väldigt integritetskränkande helt enkelt. På desktop-applikationer däremot så är det ju inget konstigt. Där har man ju liksom inte riktigt de här restriktionerna. Installerar ni en desktop-applikation så ger ni ju den egentligen rättighet att göra vad ni vill med, vad den vill med er dator. Men vi har inte alls de liksom möjligheterna i webbläsaren. Det är samma sak som om ni tittar på applikationer för mobila enheter till exempel, så har ni, oavsett om ni har Android eller iOS, känner ni till den här modellen att om det är en applikation som vill Instagram till exempel, om ni ska posta bilden på Instagram, då kommer ju Instagram att fråga er, eller appen kommer ju att fråga er om det är okej att accessa kameran och era bildbibliotek och sådär, och så får ni bekräfta det för varje gång då. Vi har en exakt likadan modell i webbläsaren, så att om en webbsida försöker komma åt webbkameran så kommer det att komma, då säger webbläsaren till. Nu försöker den här sajten komma åt er webbkamera, tillåt för den här gången eller tillåt för alltid. Och så kan man liksom bestämma det hela tiden. Och det är viktigt för er som utvecklare att veta att om ni skriver en applikation som är där användaren kan slå igång sin webbkamera, så är det inte bara som så att ni måste hantera det fall då webbkameran går igång. Ni måste också tänka på vad gör jag om användaren vägrar. Liksom, hur ska min applikation bete sig i det fallet?
hur gör jag om användaren inte vill dela med sig av sin position? För det har ni säkert märkt ganska ofta. Ni går in på en sida så vill ofta varuhus. Liksom. Så kommer det upp den här liksom bara, okej, Bauhaus vill veta din position. Och så får ni liksom klicka tillåt eller inte. Och det är ju bara för att ja, de vill troligtvis kunna visa aktuell information om det varuhus som ni har i närheten. Och väljer ni att inte acceptera, ja, då får ni själva söka er upp till det varuhuset. På samma sätt så gäller det, alltså det är så ni får jobba när det gäller webbapplikationer också. Ni måste tänka på båda fallen hela tiden. Klassiskt exempel som man inte kan göra med webbläsarna out of the box, det är att läsa ett filsystemet. Det här är någonting som klassiska desktop-applikationer alltid har kunnat göra, men i webbläsaren är det svårt. Vi kan inte läsa från filsystemet. Kommer väl säkert komponenter eller API-er för det här, men de kommer ju vara begränsade och väldigt liksom uppstyrda vad man kan och inte kan göra. Vi kan inte bara hur som helst från vår webbläsare kommunicera. Om ni laddar en applikation, CoursePress, från lnu.se, så är det inte helt självklart att den bara kan börja kommunicera med alla servrar som finns runt om i världen och skicka information hur som helst. Det finns väldigt mycket säkerhetsregler där. Och det här regleras i någonting som heter CORS, Cross Origin Resource Sharing. Och vi kommer att titta på det senare, men det här är någonting man ställer in på servern egentligen och säger att min server tillåter anrop från till exempel CoursePress eller från någon annan sajt. Så det finns en viss typ av uppstyrning kring det här då. Just den här grejen, communicate with third party servers, den ska man ta med en nypa salt. Man kan inte bara säga att webbläsaren inte kan göra det, för det finns jättemycket hack runt det där, och det är hack som utnyttjas i fientligt syfte, om vi ska säga så, eller av attackerare helt enkelt, att man försöker skicka känslig data till andra servrar för att spara undan den här. Och det kan göras på väldigt många olika och ganska finurliga sätt, som att bädda in det här i anrop för att läsa bilder till exempel och så vidare. Men vi kommer att kika lite mer på det framöver. Här är ett typexempel. Vi kan inte till exempel i webbläsaren få reda på färgen av en länk. Nu syns det knappt, men det står link här. Alltså det är en klassisk A-länk bara. Med JavaScript kan ni jättelätt komma åt HTML, CSS. Ni kan jobba, ni kan läsa av, ni kan sätta CSS-värden. Är det någon som har en idé om varför man inte kan läsa av färgen på länken? Det går jättebra att läsa av färgen på texten bredvid länken, men inte länken. Det kan låta lite konstigt, va? Men, ja. Är det för att länken refererar till en annan webbplats? Ja, det skulle man kunna tänka sig, men nej, det har inte med det att göra. Kan det vara webbläsarens egna inställningar? Kan det vara webbläsarens egna inställningar som ställer till det? Man kan ju ändra färgen med CSS, men då skulle du ju kunna vilja läsa av den färgen, va? Det hade ju varit rätt praktiskt för att veta vad är det för färg. Nej, ni är inne på det lite. Alltså har med, om jag frågar så här, jag kan vara lite ledande. Om jag har besökt den där länken, vad skulle den ha för färg då? Lila, va? Olika state. Ja. En länk har ju olika, liksom, precis som du säger, det kan vara have, eller visited eller icke-visited så att säga. Och det indikeras ju bland annat av färgen som standard. Och om vi då kan läsa av färgen på en länk, så kan vi också läsa av vilka sidor en användare har besökt, va? För då kan vi skapa massa länkar med massa sidor vi vill veta om användaren har besökt. Och om färgen blir lila så vet vi att användaren har besökt den. Blir den blå så har användaren inte besökt den. Så det är alltså en privacy-grej för att skydda användaren mot att läcka den typen av information. Det här från början gick det. Men så användes det just i det här syftet, och för x antal år sedan så införde man en restriktion då i webbläsaren att man inte kan läsa av länktexten längre. Så att ni kommer att ställas i situationer hela tiden där ni bara, men du, det borde gå att göra det här. Liksom. Men så funkar det inte. Och då kan det vara bra att ha i bakhuvudet att shit, det kan finnas någon form av liksom, säkerhetsanledning till det här. Det finns jättemycket hemskheter man kan göra i webbläsaren och ställa till det för sina användare. Och vi kommer att ha en föreläsning
kring det som är ganska spännande framöver. Men vi sparar på de godbitarna lite. Säkerhet är ganska kul, inte allmänt, tycker jag. Och läskigt. Så, då ska vi börja titta på JavaScript i webbläsaren. Nu har ni skrivit JavaScript i JavaScript-filer och det ska vi fortsätta med. Vi ska inte ändra på det, vi ska fortsätta skriva JavaScript i JavaScript-filer. Men vi behöver på något sätt knyta ihop de här med våra HTML-sidor nu då. Vad vi ser här är en index.html och det är bara ett klassiskt enkelt HTML5-dokument. Inga konstigheter, ingenting som ser konstigt ut där, va? Hoppas jag. Mer än att längst ner så har vi lagt till någonting. Vi har lagt till en skripttagg. Och på skripttaggen har vi angett en source. Och som source har vi angett en JavaScript-fil på vår server. Och värre än så här är det inte att ladda in en JavaScript-fil i vårt HTML-dokument. Jag tror ni alla hänger med på det, va? Det ser lite dumt ut. Varför måste vi ha en sluttagg, kan man ju tycka. Hade det inte varit lättare, precis som på en image, att man bara stängde taggen direkt? Ja, nu är det som det är. Det är designat så. Har ni hållit på, hand upp, vilka hållit på med JavaScript i webbläsaren tidigare? Ja, några stycken. Då kanske ni saknar att det står type här, eller? Brukar man inte skriva type? Ja. Och det här är lite till det jag sa tidigare. Förr så skrev man type text JavaScript. Får indikera att det här som länkas in, det är JavaScript. I och med att det inte finns några andra tekniker än JavaScript nu. VB-script finns inte längre. Så behöver man inte ange type, utan det är default liksom JavaScript. Så att det här är det absolut enklaste sättet att bara länka in en enkel JavaScript-fil. Så här, som vi ser här nere, ser det väl troligtvis ut i filsystemet då, va? Att vi har vår index.html. Vi har en JavaScript-katalog och JavaScript-katalogen ligger build.js. Inga konstigheter. Något man kan reagera på är att den här länkas in längst ner på sidan. Egentligen om man fick bestämma helt fritt så hade det väl varit snyggare att man la den upp i headen, va? På samma ställe, var länkar ni in CSS-filer? Ja, det gör ni i headen, va? Metataggar och allt sånt här. Ni lägger ju det i headen. Det är ju liksom resurser vi behöver på vår sida, passar ju bra där uppe. Nu kan man ju fundera på varför vi lägger den där nere. Då måste vi fundera på vad det är som händer här. När den här koden nu körs och den kommer till den här skriptfilen, då kommer den här renderingsmotorn, eller browser engine ska jag nog säga snarare, den kommer liksom att pausa här och göra ett anrop för att hämta build.js. Det kommer att ske ett anrop till bild till servern. Build.js kommer att returneras. Och JavaScript-tolken kör igång och börjar tolka den här koden. Den kör igenom hela koden. Precis som om ni har skrivit ett program så kör ni Node-app. Den gör liksom i praktiken det då. Den exekverar koden. Och när koden har exekverat klart, då kommer resten av sidan att börja renderas och fortsätta renderas. Och det är helt enkelt för att vi vet inte om det här skriptet påverkar någonting. Sidan kan inte fortsätta rendera för vi vet inte vad det här skriptet gör. Eller browsern vet inte vad skriptet gör och då måste den pausa renderingen. Alltså, lägger ni den här längst upp i headen. Och den är ganska stor och det tar lite tid att hämta. Då kommer användaren att sitta och stirra på en vit sida under tiden den här filen hämtas. I praktiken kanske man inte kommer att sitta och stirra på en vit sida. I praktiken kommer det nog bara kännas som att sajten går lite segt att ladda. Det är nog så användaren kommer uppleva det. Ett bättre approach helt enkelt, det är att man länkar in skriptet sist. För då kommer sidan med all information och bilder att presenteras. Då gör det ingenting om det tar 100 eller 200 millisekunder innan skriptet laddas. För att användaren har liksom att göra med att titta på alla häftiga bilder som kom på sidan. Så att rekommendationen är alltid, länka alltid in skriptet sist. Det finns män kring det här. Och jag kommer till de männen. Men vi tar dem sen. Ja. För det finns lite andra sätt man kan göra det här på också. Om man ändå vill länka in det här i headen. Ja. Vad händer om man lägger skriptet utanför bodyn? Ja, det kan du göra i headen till exempel. Jag vet inte vad som skulle hända om du la den liksom efter bodytaggen.
Troligtvis så tror jag att webbläsaren stoppar in den åt dig. Och skakar lite på huvudet och undrar vem fasen du håller på med. Det är ungefär så webbläsaren brukar göra när den kommer till liksom situationer där den inte känner igen. Då försöker den fixa det på bästa sätt. Så jag tror den stoppar tillbaka den. Men ja, ni får gärna testa, men se till att lägga den här ändå. Ni kan, om ni vill, mellan de här skripttaggarna skriva JavaScript-kod direkt. Så här. Där ser vi i bodyn så har jag skrivit console.log testing out JS in the browser. Det som händer det är att sidan kommer exekveras. Den kommer hitta skriptet. Den kommer logga den här texten. Och sen kommer den att fortsätta att presentera. Varför ska vi inte göra så? Ingen idé? Vi ska inte blanda upp. För vad gör vi här? Nu blandar vi ju helt plötsligt JavaScript in i HTML-koden. Nu får vi de här problemen med underhåll och liksom allting blandat på ett och samma ställe. Nej, jag vill inte se det här överhuvudtaget. Allt jag säger när jag säger att så här får ni inte göra det. Det finns alltid något edge case i något sammanhang då det faktiskt är smart att göra så här. Men som en tumregel, nej. Vi lägger in våra filer, eller vår kod i separata filer. Precis som vi har gjort i föregående kurs. Jag återkommer till det här då när vi länkar in skripten. Det här är en schematisk bild på det. Ni har en hel artikel kring det här nere om ni vill läsa mer på det. Så här ser det ut, det översta exemplet. Om vi bara länkar in en JavaScript-fil rakt upp och ner så kommer det att se ut så här. Det gröna, det är renderingen av sidan, HTML-renderingen. Så om vi säger att en skriptfil ligger och länkas in mitt på sidan så ser vi det gröna. Den kommer att börja parsa sidan och börja presentera vissa saker. Sen ser den att oj, här fanns det ett skript. Då kommer den, det här blåa, att börja ladda skriptet. Det tar ju ganska lång tid. Det är ändå ett nätverk vi ska kommunicera över. Så den laddar skriptet. Den exekverar skriptet, det röda. När den väl har exekverat, då fortsätter renderingen av sidan. Så vi får ju liksom ett hack här mitt i sidrenderingen om vi lägger den där. Då kan man, om man vill, lägga på det här async attributet på skripttaggen. De här har kommit ganska nyligen, så här får man, det här är en sån här grej man får kolla browser support på. Och det är egentligen därför jag alltid rekommenderar, lägg det längst ner, för då behöver ni inte tänka på browser support. Men vill ni så kan ni använda async. Då ser ni att async, då läser den laddar in JavaScriptet parallellt med att renderingen fortsätter. Men sen måste den ändå pausa och exekvera skriptet för att sen fortsätta. En ännu bättre sätt då kanske är att använda defer. Skriver ni defer på skripttaggen så ser ni vad som händer. Den laddade parallellt med innehållet på sidan och sen väntar den med exekveringen till hela sidan har renderat. Så visst, i en optimal värld då kanske ni placerar era skript i headtaggen och använder defer, alltså den nedersta. Men då måste vi komma tillbaka på browser-kompatibilitet också. Ja. Nu ska vi börja titta lite på och börja koda och liksom fundera lite kring hur upplägget ska vara på våra filer och så vidare. Ni har ju redan börjat jobba med att strukturera i filer. Ni har skapat era typer och så vidare, lagt dem kanske i en source-katalog eller hur ni valde att göra. Ni har en app.js som är start, liksom startfil. Vi ska egentligen bara fortsätta på det spåret i den här kursen. Men nu har vi lite fler grejer, för ni har ju också parallellt i HTML och CSS-kursen så har ni ju skapat liksom strukturer där med CSS-kataloger och HTML-filerna kanske i vissa kataloger och sådär. Så vi behöver slå ihop de här två modellerna nu. Här är ett exempel på att göra det. Och det här är det här exemplet som vi kommer att distribuera till er via våra Vagrant-maskiner och sådär. Så det är därför jag presenterar det här. Jag vill nog att ni i alla fall på övningsuppgifter så får ni göra som ni vill.
Men på examinationsuppgifterna vill jag gärna att ni följer det här, för det underlättar så himla mycket för oss sen i, när vi kör igång era applikationer, att vi vet hur de ska startas. Liksom. Ni kommer att se i de här maskinerna att ni kommer att ha två överliggande kataloger, en som heter Client och en som heter Server. Och då kan vi ju direkt inse att det är nog i Client vi ska hålla till i den här kursen. Serverkatalogen tar vi nästa kurs. Så vi går in i Client. Och i Client så har vi valt att dela upp det här i tre underkataloger. Vi har Source, vi har Debug och vi har Dist. Source är den katalog där vi skriver vår kod. Det är där vi har vår källkod. Det är egentligen, där i har vi det som ni har skrivit i de tidigare kurserna. Men det nya här nu är att vi har också en debug och en dist. Tanken är då att så som ni skriver koden när ni sitter och utvecklar, det är inte så koden ska se ut när den körs i webbläsaren. Och anledningen till det är att ni skriver massa kommentarer till exempel. De här kommentarerna är ju helt onödiga att de skickas med till webbläsaren. I vissa fall kanske direkt olämpligt. Nu ska ni inte skriva kommentarer som röjer en massa liksom säkerhetsinformation och skriva lösenord i kommentarer och sådär. Men det hade varit rätt schysst om man blir av med dem. Det finns liksom ingen poäng med att skicka massa kommentarer över internet fram och tillbaka som ingen ändå kommer att titta på. Det finns egentligen ingen idé att skicka era långa user player hand deck funktioner liksom. Utan det är väl bättre att bara förkorta dem så att de heter A, B, C, D, E till exempel. Men ni kan inte sitta och koda så. Det skulle vara helt idiotiskt att försöka liksom reda ut program där allting är ett ABCD. Så vi har något som heter ett byggsteg här. Och det här är ett verktygsstöd egentligen som ligger och lyssnar på era filer. Så att när ni gör en ändring i en JavaScript-fil, tar den här byggprocessen, filen, tar bort kommentarerna, tar bort massa döper om och fixar och trixar. Och sen skickar den ut koden i debug eller i dist här. Och anledningen till att vi har två är att dist, det står för distribution, alltså det är den färdiga produktionssatta applikationen. Det är den som våra användare kommer att använda. Debug, det är ett mellansteg där vi har lite mer information till webbläsaren om hur den ska bete sig när vi debuggar och när vi liksom jobbar med den här som utvecklare. Vi kommer i den här kursen bara att bry oss om source och debug. Så dist kommer vi att lämna det här i den här kursen. Men vi kommer att fokusera på source och debug. Ni skriver er kod i source. Sen har vi gjort massa magi som gör att det här kopieras över i debug. Och det är debug som ni tittar på er kod i webbläsaren. Då kan ni se i det här fallet så har vi valt. Jag trodde att jag skulle göra det här för att vara pedagogisk. Och jag använder den här för att peka också. Ni ser i source här så har jag använt JS, CSS. Som katalognamn. Lite så utvecklar. Så det går snabbare att skriva i terminalen liksom när man ska gå in. Och så där har vi vår kod. Våra JavaScript-filer, våra CSS-filer. Sen ser ni att i debug så heter de JavaScript Stylesheet istället. Så observera det när ni sitter och jobbar sen. Att när ni tittar i webbläsaren så kanske katalogerna heter JavaScript och Stylesheet. Men när ni sitter i källkod så heter de inte det längre. Det blir viktigt när det kommer till att länka in här. När ni i HTML-koden länkar in i ett JavaScript. Startfilen, det är det som har liksom genererats av den här processen. Och då ligger det JavaScript slash build. Trots att ni från början har byggt det här i app.js och massa moduler också. Player hand och deck och card och ni vet. Men vad den här byggprocessen har gjort är att den har tagit app.js, sen har den kört ihop allting till en och samma fil som den har döpt till build.js. Så där ligger all er JavaScript-kod i den. Anledningen till att man gör så klassiskt är att på webben vill vi undvika att göra många requests. Om ni anropar en stor sida idag så kommer ni att märka att det görs kanske hundratals requests till servern. Varje bild ska laddas ner, varje CSS, varje JavaScript. Och det här vill vi undvika. Vi vill ha så få requests som möjligt eftersom HTTP, den versionen vi använder mest idag, 1, inte är optimerat för att göra många requests. Det där är en sanning med modifikation, för i nyare versioner av HTTP kommer vi att märka att
det faktiskt kan vara en fördel att inte göra, att göra många requests istället. Men det kommer vi att ta i nästa kurs. Så nu kommer vi att fokusera på att ha så få requests som möjligt. Alltså bara länka in en JavaScript-fil. Och sen får den liksom ha packat ihop allting. Något jag vill nämna här också i sammanhanget. Det är att när vi arbetar i webbläsaren så är allting globalt. All kod vi skriver är global. Titta på det här exemplet. Jag har skrivit, vi tittar bara på översta raden. Let temp equals 22. Så vi har en variabel 22. Skulle ni göra detta i Node, så som ni har suttit och gjort nu, skriva det här app.js, så kommer liksom Node att isolera den här temp till app.js-miljön. Det har ni ju säkert märkt. Har ni flera filer, ni kan inte komma åt variabler som ni har deklarerat i en fil, kan ni inte komma åt i en annan om ni inte aktivt går in och exporterar saker mellan filerna, eller hur? De är liksom de är i sin egen filmiljö eller sin egen modul så där. Men i webbläsaren, om ni länkar in massvis med skript, så lever alla i samma miljö. Skriver jag let temp lika med 22, så kommer alla andra skript som kör på den här sidan också kunna komma åt den där temp 22 som standard. Så har jag tre filer som länkas in, kommer alla tre filer åt samma variabel. Det som händer i praktiken när man skriver så här rakt upp och ner, det är att det finns något som heter window-objektet i webbläsaren. Window-objektet är det överliggande objektet. På window-objektet så har vi till exempel ett objekt som heter document. Document är det ni har jobbat med, det är själva dokumentet. Det är HTML och CSS och de här bitarna kommer vi åt där. Men window, det ligger övergripande. Och skriver vi lätt temp så kommer temp att fastna på det här window-objektet. Det är ett objekt, ett JavaScript-objekt. Och det ser vi här nere. Jag ska alltså efter här så kan jag skriva nu console.log window.temp och den kommer skriva ut 22. Vad gör jag för fel här? På rad 3. Nej, jag har glömt att skriva lätt eller var, va? Eller konst. Glömmer man det och inte använder strict, use strict. Glömmer jag att skriva lätt eller var, då kommer den där increase temp by att hamna på window-objektet. Trots att den är definierad inuti en funktion. Det här är en av de här liksom snabbfix-quirksen som Brendan Eich skapade en gång i tiden som kanske inte var helt lyckade. Det där har nog ställt till med oändligt antal buggar hittills i världshistorien. För det är lurigt att det händer. Bara att man råkade missa. Men det är ju fixat i strict då. Så att kör man ju strict så får man en varning på det där. Eller ett fel på det där. Men ni ser här nere att jag kan skriva window.increase temp by. Och så får jag ut 12 i det fallet. Vad man också kan notera är att den där console.log känner ni igen, va? Och det är för att, vad hette han? Dahl, Ryan Dahl, när han skapade Node. Så hade han en filosofi och det är att man ska liksom låta användarna känna igen sig. Vi ska inte liksom uppfinna hjulet på nytt och kalla loggen någonting annat. Den har alltid hetat console.log i webbläsaren, så när Ryan Dahl skapade Node så använde han samma namn helt enkelt. Så att det är därför det heter console.log i Node också. Så ni kommer känna igen mycket. Console.log till exempel. Sen konsolen i webbläsaren är lite mer kompetent kanske än den konsol som vi har skrivit ut till i Node. Vi kan göra häftiga saker, vi kan sätta varningstrianglar och grejer till användaren. Och den här konsolen, det kan väl vara bra att känna till. Har ni tittat på den redan? I andra kurser. Om vi tar inspekt på sidan. Det här verktyget har ni säkert använt, va? För att kolla liksom HTML och CSS och så vidare. Men det finns ju mycket mer här i. Bland annat så har vi ju den här konsolen här uppe. Så skriver ni console.log så kommer det att komma ut här. Här kan ni också exekvera JavaScript rakt upp och ner om ni vill. Ingen sentbord. Herregud. Där är den och där. Vad är den då? Där är den. Och det här blir härligt. Och vad sitter citationstecken? Det sitter här någonstans. Det här kommer ju att bli jobbigt om jag ska hålla på så här.
Man borde kanske koda med ett amerikanskt. Ja, men jag, jag skriver lätt A. Vilket, jag får fixa det sen. Men ni kan koda JavaScript där, det var det jag ville säga. Det är precis som konsolen som ni är vana vid sen innan. Men ni ser här, får man lite så här rött och häftigt så. Ni kan styra konsolen om ni vill i webbläsaren så att den skriver ut liksom informationsmeddelanden, varningsmeddelanden, felmeddelanden och sådär lite snyggare. Det finns en länk till ett talk om just konsolen och hur man gör sådana saker på Kustoms webbplats. I och med att allting är globalt så måste ni se för. Ni kan inte bara liksom göra så här. Ni kan inte bara skriva en app.ge, skriva kod där, driftsätta det på massa webbplatser och så tro att allting blir bra. För att i takt med att fler skript har länkats in så kommer ni att få kollisioner. Det är ju mycket möjligt att någon annan kommer att använda en variabel som heter temp och som också råkar ligga på window-objektet. Vi ska aldrig skriva saker på window-objektet. Vi ska aldrig lägga till grejer där. Det finns ett sånt här Douglas Crockford som jag sa, det finns massa såna här memes som går runt och en är att as soon as you put something on the global object, Douglas Crockford will eat the kitten. Och vi tycker alla om kattungar, så liksom se till att inte lägga saker på window-objektet helt enkelt. För katternas skull om inte annat. Men hur ska vi göra då? Vi vet ju hur vi gör i Node med våra moduler. Hur gör vi det i webbläsaren? Ja, då hade det ju varit jätteskönt om webbläsaren hade haft stöd för moduler såklart. Då hade ju det varit liksom lugnt. Jag fick en fråga här tidigare på distans där man frågade, ja men stöds E6 i webbläsarna eller hur ser supporten ut? Jag kan inte säga ja eller nej. Eller ja, jag kan säga nej. E6 stöds inte i webbläsarna. För att det är ingen webbläsare som stödjer hela specifikationen. Dock stödjer de flesta webbläsare större delen av specifikationen. Chrome framförallt. Men en sak som inte stöds, det är det här med moduler. Så E6-moduler finns inte i webbläsarna idag. Det kommer säkert att komma, men stödet är inte där ännu. Vi har ingen modulhantering inbyggd i webbläsaren helt enkelt. Då behöver vi ett sätt att lösa det. Och vi får lösa det med hjälp av ett externt verktyg. Om vi tittar tillbaka på den här bilden så sa jag att vi kommer alltså här emellan source och debug-steget så kör vi massa grejer. Va? Vi har kod som exekverar och behandlar vår kod och sen publicerar här nere. Det är precis vad vi ska göra med ett verktyg som heter Browserify. Vad Browserify låter oss göra det är att använda sådana här node modules, alltså de vi redan känner till, require exports i webbläsaren. Så vi kan alltså skriva kod som ser ut så här. Det här är troligtvis inget som är överhuvudtaget främmande för er, va? Ni känner igen konceptet exports och sen kör vi require och sen så kan vi göra någonting med det där. Vi ser att vi har skrivit det här i client source js app.js har vi här och statistics.js har vi här. Det Browserify kommer att göra det är att den kommer att, jag tror till och med jag har visat hur det ser ut. Sådär. Det är ett kommando, vi installerar det här Browserify. Vi kör kommandot Browserify i terminalen. App.js, vi skriver en sån här pipe att vi vill skicka det här till build.js. Och observera då sökvägarna. Jag säger att ta den här app.js från source-katalogen och skicka den till distkatalogen /javascript/build.js. Då kommer Browserify gå in i app.js och hitta en require där. Då kommer den att följa den här kedjan av exports och requires och slå ihop alltihop, hela er applikation, in i en enda fil som heter build.js. Och lösa liksom allt det här med att den där är beroende på den och om ni har cirkulära beroenden och så här, den kommer fixa det och lägga allting i en och samma fil. Och sen kan ni bara köra den här webbläsaren och den kommer att fungera. Med app.js som er startpunkt. Utan, ska jag säga, att lägga någonting på window-objektet. Så att alla kattungar är helt säkra när ni använder Browserify. Det finns andra tekniker också. Webpack är till exempel en väldigt nu populär teknik som hänger ganska samman med React och Facebooks ramverk där. Browserify är också populär just nu.
Om ett år kommer några andra tekniker att vara populära. Det är så det fungerar just i JavaScript-världen just nu. Det är mycket som kommer nytt hela tiden. Men vi har kört Browserify förra året och vi kommer fortsätta göra det i år då. För den är så enkel och den fungerar. Det är väldigt sällan, eller det är inga problem med den helt enkelt. Ja. Så även om man använder Browserify så måste man ändå tänka på privacy leaks? Så om man använder Browserify måste man ändå tänka på privacy leaks? Ja, absolut. De bitarna, den här tar bara och hanterar så att ni kan använda moduler kan man säga. Den hjälper inte med några andra saker. Dock så finns det liksom Webpack kan till exempel tror jag hjälpa er att kanske viss ES6-funktionalitet som kanske inte fungerar kan den också göra om till ES5 och sådär. Det finns den möjligheten. Kanske Browserify också har sådana möjligheter. Det får man undersöka. Men det där är verkligen något ni måste titta på när ni produktionssätter skarpt så småningom. Att liksom se vad, vilka funktioner stöds i webbläsarna återigen. Vi kommer introducera något som jag inte minns som Mats har tagit upp i 021. Arrow Functions, har vi pratat om det? Ja, vi har gjort det. Lite snabbt, vad bra. Jag kommer ta upp det återigen. Och vi kommer jobba ganska mycket med Arrow Functions i den här kursen. Det stöds inte i Safari. Men det finns som sagt sådana här typer av verktyg som tar bort alla Arrow Functions och ersätter dem med klassiska funktioner istället, om man vill. Håller på med Bind This och allt vad man måste göra då som är jobbigt. Men Browserify, den hjälper oss att jobba med moduler, kort och gott. Oh my, vad klockan är mycket. Men vi hinner med det här med. Browserify, det här var då bildsteget när vi ska driftsätta och produktionssätta. Men problemet vi får med den här approachen är att om ni försöker debugga nu i webbläsaren i build.js så kommer ju ingenting att se ut så som ni har skrivit det, va? För den här har liksom packat ihop allting i en fil. Ni har ju 10 filer. Och det är jättesvårt, den säger bara, men jag har ett error på rad 10 i build.js. Så bara, men vad är det i min källkod liksom? Så måste ni bara, men det borde vara här någonstans, så får ni sitta och matcha så här. Det är jättesvårt. Då kan man lägga på en flagga som heter debug här. På, efter man gör den här Browserify-grejen. Vad den gör är att använda något som heter source maps. Och jag pratade nog lite om det i Jekyll här när vi pratade om SAS. Att man också hade source maps där. Kort och gott vad det är att den lägger till mer information i den här build.js som gör att webbläsaren kan matcha build.js-raderna med alla rader som ni har i den kod ni har skrivit. Så när man går in i webbläsaren och tittar här nere så ser man att det finns JavaScript, client source, JS, app.js, statistics.js. Och stannar vi i debuggen kommer den att stanna i de här filerna. De finns inte där på riktigt, men virtuellt så har webbläsaren återskapat dem så att vi när vi debuggar kan se vad det faktiskt gick fel. Koden som körs ligger i build.js här nere, men den är i stort sett obegriplig för oss. Det kan till och med vara så att allt är skrivet på en rad i den, vilket gör det jättesvårt att debugga i praktiken. Jag har exempel på det här också sen inspelade demon. Bara kort vill jag nämna lite om utvecklingsverktygen. Ni har ju suttit i Webstorm och utvecklat. Nu kommer vi att ta steget in i webbläsaren. Utvecklingsverktygen i webbläsaren idag är så bra så att man kan faktiskt klara sig bara med dem. Ni kan till och med sätta upp webbläsaren till att vara ett IDE. Alltså ni kan sitta och koda i webbläsaren och koppla den mot filsystemet. Och sen kan ni sitta och skriva all kod liksom i utvecklingsverktygen utan att använda Webstorm eller något annat. I praktiken tror jag de flesta väljer ändå att ha ett IDE vid sidan. Och sen så kör man koden i webbläsaren och debuggar den i webbläsaren. Det är väl det vanliga. Det går också att sätta till faktiskt så att ni kan debugga i Webstorm. Men exekvera koden i webbläsaren. Jag har dock inte fått det att fungera. Det är ett jäkla bök helt enkelt. Och i praktiken så vill ni nog ändå debugga i webbläsaren. Eftersom ni vill helt plötsligt testa Edge. Och ni vill testa i Firefox. Då behöver ni ändå liksom kunna debugga i de där olika webbläsarna. Så att i praktiken så gör ni nog lättast i början att bara debugga direkt i webbläsaren. Men utvecklingsverktygen. Det här började för en 12-15 år sedan med att det kom ett jättepopulärt plugin till Firefox som var den första webbläsaren som stödjer plugin som hette Firebug, som var liksom de facto standarden för alla webbutvecklare. Man använde Firebug för
den hade debugging och allt sånt här. Vilket gjorde att alla satt och utvecklade i Firefox, för det var där den fanns. Sen började, när Chrome kom, så inbyggde man in utvecklingsverktyg i Chrome. Det kom sedermera i Internet Explorer, i Safari också och så vidare. Så att idag så finns det bra utvecklingsverktyg i alla webbläsare. De är inte exakt likadana, men de är bra i alla webbläsare. Vissa tycker om Firefox bättre, andra tycker om Chromes bättre. De ligger liksom och tävlar även på den nivån att hitta på bra funktioner för er som utvecklare. Ni får upp dem genom den här inspektorn. Ni har som sagt tittat på vissa av dem, men det finns mer att säga. Under sources här så kan ni till exempel se vad för skript som har laddats in, vilka bilder som har laddats in och så vidare. Nu kör jag det här. Nej, jag kör det på Rogit. Okay. Här kan man alltså hitta sina JavaScript så småningom. Om ni tittar under sources så hittar ni era JavaScript, och det är här ni kommer att se de här virtuellt renderade skripten från Browserify också med source mappingen där. Ni kan såklart använda den här fliken för att titta på nätverkstrafiken. Det blir jätteviktigt när vi börjar skicka data i bakgrunden att vi kan se vad är det som skickas och vad får vi för svar. Då kommer vi använda den här vyn väldigt mycket. Ni har timeline och profiles här. De här handlar egentligen om att ni kan se hur er applikation beter sig. Vad är det som tar tid i min applikation? Vilka liksom prestandaförbättringar kan jag göra? Vad är det som äter minne? Vad är det som äter CPU? Det här är ju jätteintressant när det kommer till att börja optimera så småningom. Vi kommer inte att titta på det speciellt mycket i den här kursen. Det skulle bli lite för mycket. Ja, vad har vi mer här? Vi har application här där ni kan se saker som är liksom sparade. Vad har den här webbplatsen nu sparat på min dator i local storage till exempel? Ja, ingenting verkar det som i session storage då. Ingenting där heller. Vad finns det för cookies satt där? Ja, det finns en cookie satt här och så vidare. Sådana här saker kan ni sen gå in och titta på direkt här och få se hur det ser ut i webbläsaren. Ja, det är väldigt kort sett det. Ni kommer som sagt också sitta ganska mycket i den här vyn med konsolen. Något som kan vara bra att säga också att under network här, jag får dra upp den här lite, så har ni sådana här throttling. Jag vet knappt. Begränsning, tack. Så att ni kan begränsa nätverkstrafiken. När ni sitter och utvecklar lokalt så har ni ju liksom ingen latency överhuvudtaget mot nätverket. Ni sitter ju lokalt, det går inte ens ut liksom, det lämnar inte datorn. Så att era applikationer kommer vara så här, allting kommer ladda liksom bara supersnabbt och ni kommer vara så nöjda och sen driftsätter ni och så bara börjar era användare klaga på att det går så långsamt. Ja, det kan ju vara för att ni inte har testat i drift till att börja med, vilket man kanske bör göra, men vill man ha en enkelt sätt att införa en begränsning så kan ni alltså få webbläsaren att simulera att ni sitter på en GPRS-uppkoppling till exempel, så då kan man testa och ladda sin sida med olika hastigheter. Jättepraktiskt om ni har en långsam uppkoppling hemma, för då kan ni sätta den på DSL så får ni mycket snabbare uppkoppling. Nej, det funkar inte så. Det hade varit ganska praktiskt, men tyvärr. Så, ja, kort och gott vad jag vill säga. Ni brukar debugga, va? Om det inte funkar. Webstorm, brytpunkter, stanna, vissa nickar, bra. Gör samma sak i webbläsaren såklart. Alltså, om det är något som inte funkar, gå in, öppna utvecklingsverktyget. Det första ni gör, kolla, nej det är inte där, där är det. Kolla, ja. Vad är det? Där har vi den. Kolla konsolen. Se, får ni ett felmeddelande här? Liksom. Jaha, det är något som har kastat ett undantag. Då ser ni det här. Det är nummer ett. Nummer två. Gå in under sources. Leta upp er. Ska vi se om jag hittar någon JavaScript här då. Leta upp er JavaScript-fil. Sätt en brytpunkt. Trodde jag att kunde. Nej, det kunde jag inte. Jo, där kunde jag sätta en brytpunkt. Sätt en brytpunkt. Exekvera. Sen har ni watchen här. Ni kan stega fram och tillbaka in nu, precis som en vanlig debugger, så kan ni undersöka vad det är som händer. Det vill vi ju jättegärna att ni gör när det inte funkar för er. Bra, har vi några frågor kring det här?
Det här är ju egentligen nu då vad ni kan börja smyga igång med om ni redan är klara med Jekyll. Nej, det är ni nog inte, va? Det var lite väl optimistiskt, nej. Men det här är liksom introduktionen till att börja koda JavaScript. Nästa vecka, tror jag, det, så kommer vi att fokusera lite mer på hur börjar vi jobba med JavaScript mot HTML och sådär. Och det leder fram till att efter nästa veckas föreläsning kan ni börja jobba med övningarna i JavaScript kopplat till webbläsaren då. Men just nu kan ni nog fokusera lite på som en introduktion det här och fokusera på Jekyll och SAS och de här bitarna och få det att funka. Och vi kommer att ha handledning här nu när Mats och John kommer att stanna kvar på campus och jag och Jakob kommer att sitta på distans och ta hand om er där. Om ni har några frågor. John är jätteintresserad av att få igång den här Jekyll-maskinen så att det funkar bra på Windows. Den andra, vissa har säkert fått det att funka på Windows. Jag vet de facto att vissa har fått det att funka på Windows, men med den gamla versionen. Men förhoppningsvis är den nya lite mer polerad och funkar lite bättre. Vi får se vad John säger där sen. Okej. Okay. Ja, men vad bra. Tack för idag då, så ses vi om en vecka.